allesammans och hjärtligt välkomna till veckans sista Kalmar Live. Jag heter Martina Sundén. Och jag heter Anna Rydell. Alltså vilken vecka vi har haft. Ja men visst, vi började måndagen med att fira en 50-åring. Ja. Ingela Karlsson, multikonstnären eller multiartisten var ju här. Verkligen. Och sen fick vi lära oss hur man tränar med en parkbänk. Just det. Det var ju så mycket energi här måndag så att vi var helt matta efteråt. Ja, och sen så fick vi så mycket kärlek och glädje på tisdagen av Emelie och Andreas Sjölande som var här och berättade om sitt företag Boksmart. Mm. Och på onsdagen då var det njutningsfullt när Josef spelade. Josef Appelqvist var här och spelade. Ja, nästan som man fällde en liten tår faktiskt. Mm. Och igår. Men då var det ju häftigt. Lite, några som sänkte medelådan lite här kan man säga. Hudda Thank var här. Två grymma killar som vill framåt nu i sin karriär. De är precis i början. Precis. Ja. Vad häftigt. Ja, det var, men, alltså ser ni? Ser ni vad vi har bakom oss? Bam, mm. En tittarbild inskickad av Lisbeth Pettersson som har tagit den här fina vackra bilden på vårt Kalma slott en tidig morgon. Mm, fantastiskt. Ja. Bara fortsätt mejla in bilder. kalmalive@kalmar.se. Just det. Mm-hmm. Vad händer idag då? Ja men idag, då får man faktiskt akta sig lite. För det kan vara så att vi försvinner från programmet. Vi har nämligen magiken Mike på besök idag. Mm, man vet aldrig vad som händer när han är i huset. Mm. Och sen kommer ju Marika, inredningsfrun kan man väl säga. Va? Ja, det kan man verkligen säga att hon heter. Som ska lära oss lite om hur man sorterar och har lite ordning och reda hemma. Mm. Lite smarta tips sådär. Precis. Men alltså ska vi inte bara ta och köra igång, tänker jag. Vi gör det. Vi säger varsågoda, magiken Mike. Oh. Så där, fixat och klart. Mm. När han åkte i transporten och därför så platt. Mike heter jag, nu är det dags för trolleri. Alltså, jag har hållit på med trolleri i så många år. Det är nästan, ja det är över 30 år nu. Och jag har stått på scen och gjort mina fantastiska konster. Och ett av mina favorittrick är just ett korttrick jag har. Och det korttrick jag ska göra för er nu, det är faktiskt bland de första korttrick jag såg en trollkarl göra. Jag gjorde trick med 1, 2, 3, 4, 5 stycken spelkort. Han hade 5 kort alltså. 1, 2, 3, 4, 5. Han slängde bort ett av de korten. Och sen sa han bara, hokus pokus, så är han kvar. 1, 2, 3, 4, 5. Och då började jag fundera, hur gjorde han det här? Så att jag frågade, hur gjorde du det här? Jaha, du menar trick med 1, 2, 3, 4, 5 kort? Jo, jag gjorde så att jag kan slänga bort en, jag kan slänga bort 2 kort. Ja, då är det bara 3 kvar. Ja, det stämmer faktiskt, sa han. Men då kan man lägga tillbaka 2 osynliga. Då har man kvar 1, 2, 3, 4, 5. Och när han gjorde det här flera gånger så slängde han bort 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9 kort. Och då frågar jag, nu har du 5 kort kvar. Nej, jag har bara 2 kort kvar, sa han. Ja, men du hade ju 5 för... Ja, om jag har 2 kort, då lägger man till 3 osynliga. 1, 2, 3. Och då har man hokus pokus. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, så är det. Men nu ska jag gå och fixa lite annat. Vi ses lite senare. Tack så mycket för mig. Varsågod tjejer. Nu går jag vidare. Tack, tack. Va? Det är så det kommer bli här idag, va? Man fattar ingenting. Nu bara brinner i huvudet för mig. Ja, det gör det. Alltså, nu är jag lite nervös. Det är så att nu ska vi dra veckans tävling. Just det. Och vi har ju då förberett lappar i den här. Men har han trollat bort dem eller finns de kvar? Nej, jag ser att det ligger lite lappar här i. Bra. Här har vi lite lappar, så här ser man dem. Ja, den här veckan sökte vi ju då en känd Kalmarprofil. Jaup, det gjorde vi. Det gjorde vi och då drar vi en liten lapp här nu. Det tycker jag. Här ser ni att jag har en liten lapp. Och nu öppnar jag den lilla lappen. Åh, pam, para, pam! Fanfar till Lena Karlevi som har vunnit ett presentkort. Kalmar presentkort. Ah, kul. 200 kronor är det på det. Mm. Härligt. Och grattis. På måndag kommer vi ha en ny tävling. Så det är bara att kolla på oss och så kan man vara med och vinna det här fina presentkortet på 200 kronor. Mm, precis. Mm. Och då gör vi så, Lena, att vi kontaktar dig via mail. Just det. Inga konstigheter med det. Fast alltså, jag är ju lite nyfiken. Jag vill se mer av Mike.
Du vill det? Ja, jag vill det. Det är ju samma känsla jag har faktiskt. Ja, ska vi inte be honom komma och köra ett trick till? Ja. Snälla Mike, kom. Kom och sätt hos oss trolla. Ja, jag tänkte det. För det är ju det här med trollkarlar. Om vi sitter riktigt nära så kanske man ser. Liksom, ja, men här får, nu får man inte sitta nära. Ju. Nej, man får ju inte. Du sitter på behörigt avstånd. Ja. Det är liksom uppmätt och färdigt redan. Ja, det är bra. Det är inga problem. Alltså, jag har faktiskt, jag tycker om att rita, visste ni det? Kul, det nej, det visste inte. Jag har ritat ett helt block med massa roliga bilder. Så att, Martina, ta det. Det och sen tittar du kan titta igenom det. Kan du göra det? Ja, det kan jag. Ja. Du ser det massa olika bilder. Får jag visa kameran också? Ja, du kan visa kameran lite. Ja, men då gör jag det här. Ska vi se här då. Som visar olika bilder. Ser man lite olika sen bilder. Är det en bild inringad. På varje liksom, precis. Ja, och det är olika bilder, ser du? Ja, det ser jag. Ja. Där är det någon muffin. Ja, du behöver inte tala om vad det är. Ja, okay. Jag behöver inte. Inte än. Nej, inte. Nej. Nu stänger du blocket. Nu stänger. Och sen tar du öppna upp vilken sida du vill. Okej. Okay. Ja. Så. Ja. Oj, visa inte på honom. Så. Gör det en gång till. Ja, nu är det så hetsig. Ja. Jag är dålig på det här. Bara så ni två ser det. Bara så vi två ser det. Ja, okej. Okay. Har ni fått en sida nu? Ja. Mm. Nu vill jag att ni tar och beskriver alla bilder som finns på den sidan. Ja, alla bilder. Alla bilder. Det finns en bild som är inringad, eller ja, hur? Mm. Ja, det gör det. Och nu får ni ta och köra antingen berätta ni nerifrån, uppifrån, eller ja, bara få med alla, men tala inte om. Och den som inringad är, nej, det ska ni det, inte nej, göra, nej. För det ska lista ut. Ja, men okay. Mm. Okay. Ska du börja med den då? Ja, alltså man får ju lite känsla för firande. Mm. Mm. Ni kan säga vad det är för bild också, kan ni göra. Ni kan faktiskt alltså, vi får säga det. Ja, man får säga det. Ja, en ballong. En ballong, ja. Mm. Mm. Och så ser jag här att det är en blomma, mm. Ja. En båt, mm. ett hjärta, pizza slice, en hund, en sol, en tv. Nu förstörde hon ju hela tricket här. Gjorde du inte okay. Det? Nu sa hon. Nu har du berättat du alla bilderna nu. Nej, så är det ett paraply. Mm. Ett paraply också. Ja. Du... Det här var ju fantastiskt. Alltså, du valde faktiskt den sidan som kan man säga passar in på det vi är just nu. Vi är ju faktiskt på tv, eller hur? Ja. Visst är det en tv som ringar där? Ja, mm. Ja, precis. Kan du visa det då? Ja, men det är ju där. Ja, det lyckades ja. Ju. Ja, man tack. Skulle ju beskriva alla bilderna, ja. Men inte säga vilken som är inringad. Jo, alla skulle säga ringar. Okay. Du förstod inte det. Nej, vi gör fattar ingenting. Ska vi göra någonting annat istället? Vad bra vi är på det här. Ja, jättebra. Men det var för tvn som var inringad. Okay. Du skulle inte säga den som var inringad, jo, utan alla andra. Jo, det också. Ja. Jag fattar inte heller. Du som hotade. Okej, kör. Hej. Herregud, nu måste jag ta upp mina papper. Det blev inget mer nu. Kul att det är live alltså. Ja, vi kan göra kortsikt sen innan jag går vidare. Ja, snälla. Ja, vi gör det. Mm. Mm. Men du, vi vet ju vem du är. Ja. Och det är säkert många som har sett dig. Ja. Men för de som inte vet vem du är så kan du väl ta och berätta lite. Vem är Mike? Vad vill du veta? Eller ni veta? Du får bestämma ja, vad vi vill nej, veta. Men jag bor i Loverslund, för han är i söder om Kalmar tillsammans med min hustru. Ett litet lagom hus, stort hus för oss två. Mm. En rolig fin trädgård. Men jag håller på med trolleri som sagt var sedan jag var 15. Jag gjorde min första offentliga trolleriföreställning 83 i januari. Oj. Du kan förstå hur gammal jag är. Oj. Ja. Jag var ju 15 då. Så, ja, precis. Ja, man räknar lite så. Ja. Jag är ju gift, har två barn, har blivit morfar precis nu. Grattis, vad mysigt. Ja. Vad sa du? Dante? Dante heter han. Fint. Mm. Han bor i Skåne. Mm. Och det går ju också. Då är det mycket skypande nu. Ja, nu kan man säga det. Ja, det är det. Ja. Men jag jobbar som trollkarl, magiker och clown. Och sjukhusclown, den som är kollega, Martin Ibom, i Clownlabbet. Kom in på det lite senare faktiskt. Ja, trevligt. Okay. Ja. Men du har ju varit i branschen då i 30 år. Ja, över 30 år. Över 30 år till och med. Mm. Hur kom det sig att du började med trolleri? Det är mina föräldrars fel. Det är det. Nej, det är det inte. Du har sett ja. Nej, det var jag fick en trollilåda i julklapp när jag var 8-9 år. Och efter det så var vi tittade på en trollkarl som trollade på en julfest. Tyckte att det här var jättekul, det vill jag göra. Så att jag började träna. Sen när jag var 15, under tiden naturligtvis så utsatta var det släkt och vänner för det här på julfester och fester hemma och sådär va. Men 83 då hade jag mitt första professionella program klart och gjorde en första offentliga föreställning. Jag kommer ihåg att jag fick 50 kronor plus en godispåse och en läsk. Ja, fint. Vad var det någonstans? I Lindsdals fritidsgård.
Åh, oh, mm. Är du uppvuxen i Lindsdal? Jag bodde i Lindsdal ett tag. Mm. Därav varför jag gick på Nova och gick med även med i Nova-showerna. Så det här huset är ju faktiskt, kan man också säga, en av mina premiärställen just som magiker också. Mm. Just det. Mm. Men du, då, alltså för över 30 år sedan när du liksom blev intresserad och började med det här, fanns det väldigt många andra magiker, trollkarlar? Nej, alltså trolleriet har ju blivit väldigt poppis sen Joe Labero körde igång sina showbands. Det här var början på 90-talet. Och då bara blossar hela det här community med magiker blossar upp och man mer och mer jobb för oss som jobbar då med. Så att det, och det har blivit en trend. Nu, trenden i trolleri idag är ju mest korttrick. Och då gör man liksom, man jonglerar nästan med en korttrick. Det är inte så mycket trick i sig, man gör mycket sånt då. Mm. Men det som trollkar, magiker, illusionist eller sådär, tycker du att det är det de stora illusionerna som är balla att göra, eller är det de små tricken som är? Du menar den här jättestora, ty såg det damen, trollar för bort en bil eller något sånt? Ja, men lite så här Siegfried and Roy liksom. Ja, just det. Mm. Nej, men jag tycker nog att det roligaste att göra det programmet jag gör idag. Mm. Alltså det, för det, den showen jag har idag, vuxenshowen eller en familjeshow, den går att göra på en jättestor scen, typ Kalmarsalen för 800-900 personer. Jag kan göra det hemma i ett vardagsrum och även göra samma trick, men då jobbar man ju liksom i det lilla formatet, men du kan jobba även på stor scen. Ja, just det. Mm. Så den variant på show jag gör idag är nog den jag gillar mest. Mm. Just. För jag såg de här faktiskt, just herrarna Siegfried and Roy för massa år sedan. Las Vegas. Las Vegas. Mm. Och det var ju mäktigt på alla sätt och vis. Och det var ju, men det är ju en show liksom. Det är ju stort och det är ju trollas bort elefanter och tigrar och allt möjligt. Ja. Sådär. Men nu får man ju inte ha tigrar i Sverige i show överhuvudtaget. Alltså. Nej. Det är lite svårt. Men just nu kanske kan ha en hund. Ja, det hade vi faktiskt. Vi en gång på Kammardansar hette det på en gång i tiden. Kammardansar ler. Då var jag och min hustru och uppträdde här nere på Landtorget på stora scenen. Och då gjorde vi vårt barnprogram, kallar vi då, med våra duvor och kaniner. Så trollade vi bort duvorna till en kanin på slutet. Så tänkte jag, nu är vi på stor, så här, vi kör till. Så trollade vi fram vår hund också, en jättestor sån här bur. Nej! Och det var en flat och vi tränade honom en hel vecka. Det var mycket godis och mycket åt den veckan. Ja, det var det, va? För att hoppa in i buren, för att hoppa ut i buren. In i buren och snyggt upp. Men det blev jätteroligt. Ja, men det är ju häftigt. Så jag har gjort några sådana stora illusioner också. Men alltså, det är bara bökigt att ha med sig. Men blir du sugen kan du låna vår cockapoo. Hon är med på vad som helst. Ja, hon är lite lagom storlek. Ja, men det är också en ras som gillar och liksom så. Jag ska tänka på det. Roligt. Ja. Men du, har du några speciella förebilder inom ditt yrke då? Alltså jag gillar ju David Copperfield, för han har sån skön humor. Han blandar ju det här humorn med det eleganta. Och han lägger en låt till en trick som blir en story av alltihop. Och sen naturligtvis Johnny Long, en svensk som gick bort för några år sedan. Hans komiska... Alltså han kommer in på scenen och inte alls mycket grejer, men han gör en så jättebra show, gjorde han. Alltså det var helt fantastiskt. Men sen alltså jag tycker om alltså alla andra kollegor, bara kollegor som är bra jobb. Jag tycker men det här var schysst att se. Ja. Är man i branschen schysst mot varandra, delar med sig, ringer man liksom och du, nu har jag ett jäkla bra... Ibland kan man göra det. Ja. Eller finns det en rivalitet där man är mitt eget? Ja, det kan man nästan säga att det finns faktiskt. Men sen åker vi på, som alla andra, åker på mässor och konferenser. Och, en gång per år så är det nere i Lund en jättestor mässa på 500 trollkar från hela Norden. Och vi springer runt där och handlar grejer och rekvisitahandlare och det är seminarier och det är shower. Och det är ingen som vet att den finns, den är hemlig. Min hustru vet, hon har varit med några gånger, för hon var med i showen en gång tidigare. Och, det är allt, och då har man med, kan man ha med sina perspektiv också. Det är jätteroligt. Men om man... man blir lite trött på trolleri kan jag säga. Så, jag vet en del som sitter uppe hela nätterna. De från och då knappt att lägga sig. De sitter med en kortlek och har du sett där? Men du, är det någon tävling också då som vi brukar ju vara med i, till exempel revy SM? Ja, det finns SM också. Det har jag varit med i. Jag var med i SM i trolleri 2017. Aha. Med min barnkaraktär, clownen Mike. Just det. Jag fick en hedrande tredje plats. Grattis! Det var jätteroligt. Ja. Men det var riktigt jobbigt alltså, och alltså försöka få komprimera ner ett par trick till 8,5 minut. Ja. Eller 10 minuter var det då. Och då har man också en klocka att gå på. Sen om du går upp över tiden och blinkar en lampa. Och du vet, nu har jag nästan en minut på mig att avsluta det här. Va? Men det gick rätt bra.
De sa alla, du var den mest underhållande magiker, alltså underhållande trolligen för alltihopa. Ja, men vad häftigt. Och det är även de som var där, internationella SS. Ja, det här var bra, det var great, ja, kul. Men jag tänker, härligt, sånt växer man. Ja, men det gör man ju verkligen. Ny energi. Men jag tänker så här, alltså, för då, man vill ju, alltså, då vill man ju ändå komma med någonting nytt när man åker på de här SM eller går på trollerimässa och sånt, så kanske man får visa upp sig. Har man en egen trollerimonter då? Kan man Nej, ha det? Ja, alltså de som säljer grejer, de har ju egna, alltså, de har egna idéer. Men du promotar inte dig själv som trollkarl? Nej, det är ingen sån nöjesmässa. Nej. Det finns ju sånt också, just men då åker man, då kanske det är andra underhållare där också. Ja. Just det. Häftigt. Den hade man ju velat följa med på. Ja, men jag vet. Alltså, vi kanske kan på något sätt trolla in oss. Jag tar lite vatten. Ja, men gör det. Ta vatten. Kalmar vatten. Ja, Kalmar vatten är det bästa. Det är de här fina flaskorna vi har fått från Kalmar vatten faktiskt. Mm. Som är jätte... Tack. Alla våra gäster får faktiskt en sån trevligt. Också som ett litet minne för dem. Du var lite inne på det innan. Du arbetar också som sjukhusclown. Ja. Tillsammans med Martin Ibom. Ja. I clownlabbet. I clownlabbet, ja. Han kommer till oss nästa vecka. Ja. Kan du inte berätta lite, vad är det för något? Och liksom vårt uppdrag går ut på att få barn och föräldrar, inneliggande barn och föräldrar som ligger med sina barn, att glömma bort det här sjuka, ont i magen. Vi möter ju barn med cancer, vi möter ju barn med alla möjliga sjukdomar. Och får dem att glömma bort det där tag, då kommer vi in där som en liten krydda och försöker locka fram det friska i barnet och i familjen också. Får man skratta lite, då funkar det jättebra. Så det är vårt uppdrag. Det är uppdraget. Ja. Jag jättefint hade uppdrag, faktiskt äran att få vara med dig när du jobbade tillsammans med sagoberättaren Maria Munk. Just och sen det. Hakon Bacon. Det var 95, 96 gång. Precis, gjorde då vi en praktiserade produktion jag ju där och sen så fick jag hänga med. Ja. Och alltså, fantastiskt att se vilket jobb ni gör. Ja. Det jobbet, det var ju en liten annorlunda grej, för det var ingen, då gjorde jag inte som clown, gjorde jag som trollkarl ju, tillsammans med Hakon Bacon, precis, och Maria Munk, och det var riktigt kul. Då gjorde vi Västervik på förmiddagen, Kalmar på eftermiddagen, och vi använde en sjukhussäng som scen, så Maria satt i sängen och läste sagor, jag och Thomas satt varsin ända och scenen, och hade vi våra trick, han hade sina musikinstrument, jag hade mina trolleritrick, och det var ju det som födde det här med sjukhusclownuppdraget. Det var rätt nytt då i Sverige. Ja, det var det. Sen började jag 2002 här i Kalmar. Och då hade det kommit till Sverige? Då hade det kommit till Sverige kring början på 90-talet, 95-96 började det hända lite i Sverige här. På de lite större sjukhusen då? Eller? Ja. Och sen så kände de i Kalmar, vi vill också en egen sjukhusclown. Då tog jag kontakt med dem och så började jag jobba med det här hösten 2002. Och sen har jag kört det själv fram till 2015. Sen kom Martin med in och jobbade vi tillsammans som en duo då. Mm. Hur kom det sig då att ni började samarbeta? Det var bara en ren slump. Ja. Martin har jobbat som sjukhusclown i Malmö innan. Och då kände han det när han flyttade tillbaka till Kalmar. Vi ska inte göra någonting tillsammans. Ja, visst, ja, det kan vi göra. Då började vi spåna hur vi ska göra upplägget. Då. För att förut har det varit så här att sjukhusen har ju, och lekterapeuten har ju själv sökt pengar. Och, sådär. Och regionen har ju inte lagt en krona sen vi började med. Så det är bara sponsorer och fonder och stiftelser som kan sponsra oss för att kunna göra det uppdraget då. Och vi är ju i Växjö idag, vi är i Kalmar, vi är i Karlskrona och Västervik och Ljungby. Men nu kan vi inte vara någonstans. Nej, såklart. Nej. Så vi sänder live, vi också faktiskt, ja. Clownlabbet. Vi sänder live nästa vecka på tisdag. Ja. Spännande. Mm. Clownlabbet live går ut och kan man se det i hela Facebook. Hela världen kan man se det. Ja, som nu. Ja, precis. Men jag måste bara en liten fråga om det här. Hur gör man med de barnen som tycker det är lite läskigt med clowner och sådär? För det finns du menar det där som var typ 2016-2017 när clownhysterin var? Ja, men jag tänker det att det finns... kanske jag jobbar som clown. Ja, men det var ju inte så här. Det kan ju inte vara jättebra. Nej, men då märker man, nej, men jag vet inte, då backar vi. Då går vi utifrån och då man kan hålla distans, man kan stå långt bort. Man kan möta ett barn i en korridor, man kan stå och göra trick, man kan blåsa en såpbubbla och man kan bara spela en låt. Man behöver inte gå fram och jobba med dem så. Man kan stå där och bara vrida en ballongfigur, så kan man be sköterska lämna fram trick eller grejer istället. Det gäller att ha en fin fingertoppskänsla här, menar jag. Det är det handlar om. Ja. Du, vad är den största utmaningen tycker du? Att trolla för vuxna eller för barn? För barn. Mm. För du vet aldrig vad som händer. Även vet jag, när jag gör clownshowen, den är ju mer galen pannaföreställning kan jag säga. Det kan hända, men jag gör faktiskt ett antal riktigt bra trolletrick också, men det är mycket gags, det är trollstad som funkar, pajar och allting sånt där. Men barn, de kommer med kommentarer till en och vill ju inte bara köra över dem med det. De vill ju, jaha, vad menar du då? Jaha, ja.
Lite som när du skulle göra tricket med oss här nu, att vi bara, ah, vilka var det den? Eller, ja, lite så. Nej, så att, men barn är roliga, du vet allvar, men vuxna kan liksom luta sig tillbaka. Ja, men det var bra. Mm. Ja. Var fint. Ja. Men inte det är svårt också då? Jo, att det. Övertyga en vuxen då jo, som sitter och är lite sådär. Då är det bara att köra över dem. Mm. Alltså, filmafestshowen liksom, den är den roligaste att göra, för då har jag alltid haft någon som sitter och köter längst ner alltså. Men då brukar jag stanna och, ja, okej, ska ni snacka färdigt först så showar jag sen, eller hur ser det? Mm. Mm. Så det finns alltid knep man kan göra. Mm. Jag har gjort det en gång, du kan komma och hjälpa mig. Han var lite onykter, men du kan ta den här kortleken, ja, och sen sätter du den ner och blandar den till mig. Okej. Han blandar. Jag sett till när jag behöver hjälp med den. Det var ett sätt att få av honom från scenen. Så han satt, är du färdig nu? Nej, jag blandar du på, sa jag. Blanda på du. Det funkar jättebra. Det finns lite knep att göra. Det ska vi måste blanda in det i våra shower och så. Då, för det kan man ju, man känner igen beteendet. Ja, liksom. Men alltså, det är, vi är på jobbet. Vi är som så här, mitt kontor idag kan man säga. Precis. Kalla det då. Ja. Ja, så är det ju. Ja. Så är det ju. Det gäller att respektera oss som står på scen också. Ja, det. Det är inte alla som... Men visst, sen är det roligt att göra. Ena dagen är man på sjukhuset, sen är man på en dagisföreställning med clownen, eller är det en folkparksscen, är en clownshow. Mm. Och sen dagen, tredje dagen, då är du på en företagsgig och gör en magikerunderhållning eller konferensieruppdrag eller vad den gör. Och blanda in trolleriet i det. Med. Mm. Det är det som är så utmaning i här jobbet. Mm. Och därför blir det aldrig tråkigt. Nej, det är det som är tjusningen. Ja, så är det. Mm. Vad har du för smultronställe på jorden då? Har du något? Ja, det är ju där vi bor idag. Det är så? Loverslund. Där det är mitt smultron, det är vårt smultronställe. Ja. Vår oas kan jag säga. Ja. Så. Vårt växthus. Sitter växthuset och... Har du växthus? Jag har växthus. Åh, ja. Jag är alltid avundsjuk på människor som har... Vi kan sända det här från nästa vecka. Ja. Ja! Du, vad är det som ska hända i växthuset i det här, år? I år, alltså, det vi har många tror, ska ni odla någonting? Ja, vi odlar gemenskap där istället. Vi kan man sitta fika, man kan äta lunchen där ute. Sen titta på vindruvorna när de växer eller citrusblommorna eller vad de gör. Och sen sitter man ut. Ja, det är dammen på lite där, ja. Mm. Så det är... Vilken livsnjutare! Ja, man förstår att det är smultronställe. Man kan inte tänka på att vad tråkigt livet är. Nej, man måste ha lite roligt också. Ja. Ja. Helt rätt. Man kan faktiskt korka upp en flaska champagne mitt i veckan. Mm. Ja. Det kan man. Ja, man behöver inte vänta till lördagen. Inom våra yrken då jobbar man ju på helgerna. Exakt. Liksom, så då måste man någon gång få hitta sin dag när man tar igen det där lite. Det är så. När jag jobbade väldigt mycket helger förr i tiden, då hade vi alltid... söndagar och måndagar var det våra helger hemma. Mm. Då blir det lite tacos och sånt som man missar med barnen. Nej, inte så mycket taco. Nej. Men det roliga är när barnen var små så jobbade jag väldigt mycket också. Och när sonen svarade telefonen, var kanske 3-4 år, så jag söker trollkarlen Mike. Han jobbar, fattar du väl, säger han då. Då förstod jag, okej. Då jag har jobbat väldigt mycket den perioden då. Va? Just det. Ja. Men de var ju med ofta. De var ju med när vi gjorde jobb och sådär, som bo på hotell. De var proffs på hotell. Och Lias, han gillade att hoppa i sängen. Han testade, han måste kolla att sängen funkar. Ja. Han älskade det. Det är väl också så det, mina barn, de har ju, det här är ju som vilket jobb som helst. Ja. Mm. Det roliga var när barnen var små, jobbade min hustru på en godisbutik här i stan. Och jag jobbade som trollkarl. Sen kommer Lias till dagis. Ja, vad jobbar dina mamma och pappa med då? Jo, pappa är trollkarl och mamma jobbar på godisbutik. Wow, ja, men vad jobbar de med? Pappa är trollkarl och mamma jobbar på godisbutik. Ja. Så hon var tvungen att fråga då, är det här sant? Ja, det är sant. Han jobbar som magiker. Ja. Men det är ofta när man är på fest och så här. Vad jobbar du? Jag jobbar som trollkarl. Ja, okej. Mm. Men vad jobbar du med? Mm. Fortfarande att det är så. Det är så konstigt, ja, det där. Men det är alltid så. Det är likadant om du jobbar som underhållare också. Vad gör du? Ja, är du ute och sjunger lite? Nej, det händer väl någon gång. Men det är mitt jobb liksom. Ja. Martin träffade någon igår som hade sagt, ja, jag vet ju att du spelar teater och lite annat. Men vad gör du annars? Ja, men det är den frågan man får. Jag hinner ingenting annars. Det här är mitt jobb. Och nu så har vi inget jobb. Nej. Precis. Det är det jag tänkte fråga nu. Nästa fråga här lite. Antar att du har väldigt många gig som har blivit avbokade. Usch ja. Mm. Jag hoppas, säger jag bara. Man vet inte. Juli hoppas vi av. Mm. För det är den stora månaden på året. Mm. Du vet ju själv. Ja. Underhållning på alla möjliga ställen. Ja. Nej, det är väldigt ovisst. Det är väldigt ovisst. Men som sagt, vi är en och en halv månad bort eller 2 månader bort. Så det ska vi hoppas vända. Mm. Hoppas man ju. Men från den 16 mars så har det bara så. Ja. Ungefär. Borta. Så var alla jobben borta. Mm.
Vi hade många förfrågningar som var på gång att plockas ner som skulle göras då i maj. Men nej, vi flyttar nog det här till september eller oktober. Vi flyttar det, det blir ingenting. Okej. Okay. Mm. Men du, har du något nytt på gång efter det här nu? Som du liksom tänker att... Nej, men det är fördelen nu när man är lite ledig. Då har jag kanske tid att tänka och fylla ut nya trick och sådär. Och nya vinklar och för att se nya fish för clownen i sommar. Jag har gjort om han lite i sminkningen har gjort också. Och tänka om han lite hur han ska jobba och sådär. Nej, men jag tror det... Nej, men det finns, min fru brukar säga att du tänker alltid jobb hela tiden. Jag jobbar jämt, så. Mm. Ja, sitter och trollsurfar nu, så. Vilket konstigt ord. Trollsurfar. Ja, nej, men då, men har du sett det här tricket? Ja, men du jobbar inte nu, så du leder nu. Men är det inte lite så också när man jobbar när man är inom denna kulturbranschsväng, så är det mer en livsstil, tänker jag. Men det roliga är, hösten har ju varit med i showen innan också, så från hösten 89 fram till 93 så var hon med och gjorde, vi var med på invigning av Kalmarsalen, då var hon höggravid, Tina. Fick vi se om en klänning till henne för att kunna överhuvudtaget gå upp på scen. Hon skulle ju upp där. Vi gjorde våran duvakt med duvorna och kaniner och hela den grejen. Det var, men hunden fick vara hemma? Han fick vara hemma. Mm. Han var inte med då. Ingen klänning till hunden? Nej, nej. Det var en kille. Men det kan funka med mig. Ja. Vet du, vi ska faktiskt köra några snabba frågor med dig. Åh, fy! Ja, det, titta, håll titta i dig. Alla, det är så roligt att säga det. När du är snabb frågor, då vill man göra lite så. Jag har ett snabbt trick sen också. Jag tänkte att jag ska göra ett kort trick. Om det lyckas med oss. Ja. Det är som att vi är så dåliga sådana assistenter. Det kommer vi aldrig kunna jobba som nej, du och jag. Inte en nej, gång. Säger han också. Nu börjar vi. Nu kör vi. Hus eller lägenhet? Hus. Så har du någon gång bott i lägenhet? Ja. Ha? När jag träffade min hustru bodde vi i lägenhet, ja. Ja. Mm. P1 eller Mix Megapol? Mix Megapol. Mm. Något speciellt du gillar? Nej, det är bara musiken. Ja. Men musik, alltså, det är blandningar och lite tal. Men inte P1, nej. Inte P1, nej. Nej. Stor publik eller liten publik? Både och. Mm-hmm. Man får säga det också. Det kan man. Men det är en utmaning att jobba för 10. Men det, folk tror att det måste vara tufft. Det är lika tufft att jobba för 10 som jag jobbar för 10 000 eller 100 vad det är. Mm. Nästan tuffare. Jag har gjort, en show en gång för ett styrelsejobb. Mm. En styrelse, företagsgrej. De var bara 10 personer som satt kring ett styrelsebord så här. Mm. Och då skulle jag jobba nere på kortarna när ni är. Jag tycker nästan det är värre faktiskt. Det var värre, men det är roligt hade vi. Ja, men det kan jag tänka mig. Ja, den stora publiken är lättare att hantera på något sätt. Du tycker det? Ja, jag tycker det. Ja, jag tycker det. Om man 10 då, men det vill säga sitta hemma och trolla. Ja, det är lite läskigt. Nej, då får man lite stress på slag. Faktiskt. Okay. Planerat eller spontant? Spontant. Mm. Vad gör du så där spontant då? Ja, men vi som igår, vi käkar inte hemma. Vi åker och käkar ut imorgon. Ja då. Ja, vi var åt ute på lokal igår. Utservering sagt en bit ifrån varandra. Ja, bra. Ja. Bra. Duktigt. Mm. Mm. Göra själv eller ta hjälp? Ta hjälp. Mm. Jag har precis opererat ut tummen mitt i handen. Nej men det finns folk som behöver jobba dem också. Ja. Så när vi snickrar, om vi ska göra större projekt hemma, så måla kan jag göra, men jag har faktiskt byggt 2 plank har gjort. Oj, och en liten damm hemma nu. Oj. Och det, men i de stora projekten, så växthus och verandan och hela huset i sig, det tar vi folk till att göra. Just det. Ja, de måste också ha jobb. Absolut. Men det måste de faktiskt. Kontant eller Swish? Vad är kontant för något? Nej, Swish funkar. Alltså det är en som kom på Swish. Alltså. Mm. Ja. Varför var man inte den? Nej, varför var man det? Det är där med Rola. Den smarta killen som kom Rola. Du kan alltså bygga en hel scen med Rola-bilder. Ja. Sen tar du ingen plats. Skillnad med det här, dekor med sig, va? Nej. Mm. Nej, men det är Swish. Swish. Grovt eller ljust bröd? Ja, det där är ju... tolkningsfråga. Men jag tycker nog faktiskt halvgrovt, får man säga, det är mitt emellan det med då, för att jag mitt emellan då. En surdeg. Ja, det är inte så att ni gör egna surdeg. Nej. Det finns lokala bra bagerier här stan man kan handla på. Mm. Ja. Mm. Faktiskt. Även ute på landet finns det väldigt bra. Det finns det, ja. Men ja. Mm. Långsint eller förlåtande? Ja, jag kan nog vara lite långsint ibland. Jag tror det. Fråga min hustru. Nu är inte hon här. Nej, hon är nu inte är det så att vi har henne på länken. Ja. Fråga Tina. Ja. Nej, jag tror jag är lite långsint kan nog vara. Fast det går nog rätt fort över också. Ja. Det får vi hoppas för Tinas skull. Ja. Men du, chips eller godis? Ja, alltså.
chips eller godis. Kan man inte välja bägge där också? För nej, det här får man inte vara en sån här. Det här är en sån viktig popcorn fråga. Eller chips kan man blanda. Det här är en vattendelare nämligen. Va? Ja, det här är en vattendelare nämligen här. Det är det. Ja. Kom igen. Ja, det får jag säga godis. Alltså, hon tar alla dessa. Nej. Nej, men chips är gott ju också. Ja, det är en liten god dipp till. Ja, men eller hur? Och lite evja att dippa i. Och sen lite grönsaksstavar till. Ja, det är och det knaprar. Ja. Men det håller jag med. Ja. Alltså, jag äter väldigt gärna sånt också. Inte bara liksom. Eller popcorn. Popcorn äter ju mycket. Ja. Det älskar jag. Det är gott. Och så fastnar det lite så här. Ja, men det är roligt. Det får man leva med. Ja. Alltså, tack så hemskt mycket. Ja, vad kul, nu vet vi lite mer om dig. Mm. Ska jag göra ett korttrick? Ja. Jag älskar. Alltså, det är mitt jobb att trolla. Jag blir trolla, rädd, va? Alltså, nu vet inte vad det är. Vad det, är. Det här är världens enklaste trick, kallar jag det. Det sa du ju om det förra med. Ja, men det där var ni. Och det var det. Ni hängde ju inte riktigt med på det där. Det är väldigt snabbt, en kortlek. Ja. De är väl blandade. Det är alltså de är olika på den här sidan och lika på den andra sidan. Det brukar en kortlek vara. Mm. Martina, nu får du bara peka på ett kort. Jag har kollat igenom här. Peka bara på ett. Det. Håll fingret kvar då. Ja, där. Det. Vill du ha det? Det kortet vill du byta? Nej, jag vill ha det kortet. Håll kvar. Jag håller kvar. Håll kvar. Hela tiden. Ja. Perfekt. Nu kan du... Får jag ta bort? Ja, okej. Okay. Mm. Kom ihåg det. Mm. Gör det. Ja. Viktigt att komma ihåg det. Mm. Nu är det så här så att jag har faktiskt... ritat av det här kortet. Har du? Ja. Jag älskar rita. Du berättade ju innan här att du ritar. Ja, här är ditt kort. Nej. Det är alltså botten på kortleken, så ditt kort är mitten av kortleken. Okej. Okay. Ja. Alltså du ska kunna visualisera att det är där. Ja, det ligger där. Det är där. Alltså, ja, och det här är ingen kameratrix. Alltså. Nej. Titta noga på vad som händer där nu. Du ser att det kommer upp någonting där. Vilket kort var du hade? Får jag säga det högt? Ja, säg det högt. Rute 7. Var det rute 7? Det var rute 7. Du ser vad som händer där, va? Nej, men jag orkar inte, Mike. Nej, det är lugnt. Vad är det för kort? Så. Det är rute 7. Är det rute 7? Ja, det är lite bra vi gör så här. Du får ta med, behålla den här. Det kan du ha som minne. Kan man hänga upp det som en tavla. Så kan du få den. Shit, det här var så konstigt. Det var magi. Men jag orkar inte. Ja. Jag kan signera den också. Kan jag göra så. Ja, snälla, kan, gör men det. Men sälj den inte på han är som Tradera. En liksom... Han är som Kalmas Harry Potter. Ja, visst. Nästan. Harry Potter, varsågod. Tack. Så. Får du inte sälja den på Tradera, för det kan bli väldigt dyrt. Ja, det är så va. Ja. Men du, har du ett trick du vill köra där också nu innan du... Ja, ska du göra det nu en gång? Ja. Jag går dit. Vad bra, då går jag hitåt. Jag tar med mig den där. Så. Får du göra innan vi tar upp Marika. Ja. Jag ställer den här så länge. Jo, jag tänkte att jag skulle göra, nu tror ni att jag ska göra korttrick igen. Nej, det ska jag inte göra. Nej, det ska jag inte göra. Det är faktiskt inte korttrick, det är faktiskt reptrick. Mm-hmm. Ja. I en kortlek. Och vi ska göra ett riktigt klipp. Det var inget kul. vi ska göra ett rep som är så här långt. Det är ett väldigt långt rep. Och det har en ände där och då har en ände, alltså två ändar. Och när man gör det här är det viktigt att man viktar att ändarna är där uppe och mitten är här nere. Där är mitten. Då kan man få ut precis mitten. Och sen tar man mitten på repet. Tar saxen och sen klipper man av det så. Klipp, klipp. Och när man har gjort det, då har man faktiskt fått exakt två lika långa. Och om man inte har fått det, då kan man ta ena änden då här uppe då och liksom börja om från början då istället. Alltså man har alltså då ett långt rep. Så ska det vara. Ett långt rep hade vi från början. Det var så. Ja, ett långt rep. Okej, precis. Ja, så är det. Men om man då, vi glömmer ändarna, vi behöver inte ha dem. Jaha, nu har vi bara mitten kvar. Okej. Vi har alltså mitten på repet där, men alltså jag har tränat lite karate också. Så då har vi fortfarande tillbaka två nya ändar på repet. Är ni med? Ja. Bra. Alltså två ändar där och en mitt här nere. Om man mäter ut det riktigt ändå, så kan man mäta upp det tre lika långa också. Då är man så här, släpper ner den där. Så kan man mäta upp här, ska se, så. Vi mäta, ska se, det blir riktigt här. Ska se, så. Titta här nu. Så ungefär. Saxen. Klipper vi där. Klipp, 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 klipp. Sen klipper vi där. Klipp, klipp, klipp. Så. Nu har vi alltså då en. Vi har till och med två. Och vi har tre lika långa. Tar man bort
ett av de här repen. De har bara två kvar. Men knyter man ihop dem, vad händer då? Någon som vet? De blir man knyter ihop två rep, alltså blir ett långt rep. Okej, okay. Så knyter man ihop två nya då, och då har vi alltså knutit ihop alla de här tre repen. Då har vi alltså tre rep ihopknutna. Men om man hade båt skulle man inte kunna använda det här, för då skulle ju liksom, ja, allting. Jag tänkte om vi gör så här. Ta ändan, lägger in den i handen. Så här, noga, hela vägen så. Sen tar jag liksom mitten, all knut, alltihop, in alltihop ordentligt så här. Och sen bara blåsa. Hokus pokus, då försvinner en knut. Då har man bara en knut kvar. Men sen är det då bara att försöka få bort den knuten då, och då blåser man. Skulle inte det gå? Så får man säga hokus pokus filokus. Så kan man alltså synligt ta bort den här knuten då från repet och bara slänga iväg den. Så har man alltså ett långt rep och inga applåder. Det är ju lite konstigt. Ja, så är det. Skulle ni kunna hjälpa mig? Komma och hjälpa mig med grejer, för jag behöver lite assistans. Vågar du? Säker på detta? Det är inte så svårt. Kan du ta det? Ja, kan jag ställer ställ mig här. Ta det här. Ja. Knyt en repring. Alltså, ja, så knyt ihop. Alltså, knyt ihop den liksom. Ja. Knyt en här ut i änden. Ja. Det ska bli en ring. Tina, det här är en repring. Ja, bra. Tack. Du sätter dig. Tack för hjälpen. Tack. Är det bra? Alltså, så typ då. Känns det bra? Ja. Är det okej eller? Är det en råbandsknop eller vad gör du? Okej. Får jag, ska jag? Nej, du kan gå och sätta dig. Tack för hjälpen. Jättefint. Känns det bra nu? Det är okej, va? Ja, det känns jättefint. Nu ska vi se. Nu har vi alltså då en, två och tre stycken repringar. Ni har säkert sett det här tricket igång, men då har man stålringar. Men jag tänkte vi skulle försöka oss på använda oss av repringar. Sakta, sakta, sakta. En, två. En, två, tre. Tack för mig. Oj, oj, oj. Va? Alltså, oj, tack så hemskt mycket, Mike. Tack. Och av en slump så råkar du också trolla upp Marika. Marika Axén. Hej. Välkommen, inredningsfrun. Ja. Som du också går under namnet. Som... Det stämmer. Uh-huh. Trevligt. Ja. Vem är inredningsfrun då? Ja. Just nu tänkte jag säga, vem är hon inte? Jag är precis all over the place just nu. Det är, man är mamma och man är egenföretagare och man driver familjen AB 100% just nu. Ja, det är så. Du, hur många följare har du på de olika På sociala, på Instagram är väl det där liksom jag jobbar mest, om man säger. Kanske runt 15-16. Någonting sånt. Tusen. Ja, här nu då. Ja. Sorry. Ja. Så men du började med en blogg, va? Jag började blogga back in the days när min äldsta son var en liten bebis. Ja. Han var ett väldigt snällt barn och jag hade så mycket kreativitet som bara låg, du vet, ja. Så då började jag blogga och fotografera och på den vägen är det. Men nu som det har utvecklats så är Instagram den stora delen som jag jobbar mest med. Mm. Har du haft någon paus eller svacka eller sådär så du kände att nej, nu får det vara och sen har du kommit tillbaka? Jajamän, jo men det har man. Det är väl ganska naturligt. Jag gick igenom en separation som var tuff och då fick bara allt pausa i livet. Mm. Precis allt. Mm. Och likväl bloggen. Men det fina är ju att de som har följt mig från start hänger med idag. Så de har ju varit med om... Ja, nu är vi inne på fjärde barnet, ja. Så de har hängt med här liksom fyra unga senare, så det är väldigt fint. Ja. Så det är, ja. Får du mycket positiv feedback från dina följare, dina trognaste följare? Ja men gud ja, både de trogna och de som precis kom hit. Ja. Alltså det är de som har följt mig från början har fått vara med om en
en resa, precis den som jag är med. Man är ju ganska nära de som man följer och har dialog med dem och skriver och textar med dem och sådär. Vad var frågan? Jag har inte sovit på en månad. Vad var frågan, Martina? Kan du ta den en gång till? Får du mycket positivt? Ja, massor. Uh-huh. Och det är ju därför man fortsätter. De ger mig massor så att jag också kan ge tillbaks ännu mer. Just det. Kallar du dig influencer? Jag skulle nog inte säga att jag själv kallar mig det, men det har blivit det. Att det är ju som ett yrke idag, som att du är artist eller musikalartist eller att man är producent eller vad det nu är. Så influencer det är ju en del av det, men man kan också säga att man är content creator, att man skapar ett content åt olika företag och så också. Just det. Som ska inspirera och vägleda och så. Men du, vilket företag var det första som hörde av sig till dig och sa att hej, skulle du vilja samarbeta lite med oss? Gud. Kommer du ihåg det? Nej, jag kommer inte ens om mina barns namn ibland. Alltså, nej, det kommer jag tyvärr inte ihåg. Då var det riktigt avancerad fråga. Nej, men grejen är ju också så att när jag började så var det på ett helt annat plan. Det var inte så många som jobbade med och tjänade pengar på det som ett yrke. Och det är det ju idag. Så på den, liksom, om man ska säga, så har jag varit med om så många olika resor. Från att bara göra det som en hobby, tycker det var kul att, ja men nu hörde de av sig och ville att jag visade deras produkter. Till att faktiskt idag ta betalt och kunna leva på det. Ja, det är häftigt. Ja, men det är jätteroligt. Jag gillar marknadsföring och jag gillar att skapa. Så att den kombinationen för mig är jättebra. En lite tråkig fråga kanske, men många som har det som yrke får ju också ganska många negativa kommentarer och så. Har det hänt dig också? Peppa peppar, så skulle jag vilja säga att den skaran som jag har, de är jag... Jag vet inte, jag får faktiskt inte så mycket. Däremot så får många, vi kallar ju varandra kollegor, de andra som jobbar med samma som jag, får mycket skit. Och då brukar jag lyfta det i min kanal. Att, men till exempel allt från hur vi presenterar oss själva, hur vi är i vår person, hur vi ser ut, vad vi ska prestera. Sådana grejer brukar jag lyfta och det har blivit en grej hos mig nu att... Jag tycker det är så roligt att lyfta andra och liksom putta fram och så här, nu är vi faktiskt en samlad trupp här. Nu gör vi det här tillsammans och nu har vi social distans här, men liksom ändå att man kan liksom krama varandra även i cyberspace och hålla om varandra. Och det är himla fint faktiskt. Jättebra. Ja. Så ja, jag får hur mycket som helst av dem som följer mig och jag har faktiskt så kan jag sluppit de här nättrollen faktiskt. Det kommer in i någon annan lite syrlig liksom sådär ibland som ska trycka till lite grann. Men det är bara till att kärleksbomba den personen och liksom inte gå till attack utan bara kanske fråga vad det är de har tänkt sig med det de säger och om det finns någon förklaring till det. Och ofta är det att det är någon som är kanske lite arg och bitter, de har blivit lämnade eller sitter med skilsmässa eller någon som inte hjälper till där hemma och någon som kanske kämpar med massa grejer som de då tycker att jag kanske bara har helt gratis. Och då blir det ju att man kanske så här, sticker till lite. Så ofta är det, vad jag upplever, en missuppfattning. Och att man liksom, om man lirkar lite så kan man faktiskt komma åt den här personen på ett positivt sätt. Så att man liksom inte bara trycker till och bara... Men du då? Och så är man tillbaka till sandlådan precis, igen. Så att bemöt med kärlek och respekt och så liksom. Så. Fint. Och man hittar dig på Instagram under inredningsfrun. Ja. Stämmer. Och likadant din blogg också. Fast den är inte lika aktiv så. Nej, precis. Man hittar min blogg via Instagram. Bra. Vad härligt. Men du, vad har du med dig? Ja, vad har jag med dig? Ja, Martina, du ringde mig och sa att jag skulle komma hit idag och prata om ordning och reda. Hur man sorterar nu när man tillbringar mycket tid hemma. Uh-huh. Så fick jag ju panik. Jag bara... Det var liksom meltdown... Det var typ bara springa upp i garderoberna bara raff, slänga, sortera. Så, men jag hade tänkt ge lite tips om hur man då organiserar och sorterar. Och då tänker jag så här. Det finns ju liksom, alla har ju sina garderober och förråd och vad det nu kan vara. Och vi har ju då den praktiska förvaringen, den tråkiga, den osexiga förvaringen. Ja. Det är plastlådan för den representerar. Just det. Det är sånt där som vi måste organisera och förvara. Ja.
tråkiga saker. Mm. Men då vill jag tipsa om de här plastlådorna, för där ser man ju vad man stoppar i för skit. Mm. Just det. Ja, för annars stoppar man dem i flyttlådor så är det ingen jäkel som kommer ihåg det, och så just står de och samlar damm och så vet man inte. Mm. Och så är de stapelbara också, tänker jag. Stapelbara, precis. Och de kommer, liksom man kan ju egentligen vilken storlek som helst finns det idag. Så det är supersmart och lätt att öppna och stapla så. Mm. Stoppa nu inte ner era barns gamla kläder i de här. Nej. Nej. För de blir bara liggandes. Handen på hjärtat. Hur många? Nej, det är bara skit i det. Sortera sånt som ni vet ni kommer använda. Gamla tallrikar. Just det. Kort. Vad som kort är bra. Mm. Men kläder. Lämna till återvinning direkt. Mm. För det är ju inte så att de blir mindre. Nej. Står inte det. Praktiskt, tråkig, osexig. Och det tar väldigt, väldigt lång tid innan man kanske får några eventuella barnbarn som man tänker skulle kunna ha. Nej, men ge bort det till någon som behöver det, tänker jag. Ja, just det. Och den här förvaringen, det är ju inte sånt man har framme. Ställer lite snyggt så här framför sitt nyköpta marmorbord. Nej. Så. Nej. Den vill man gömma i förråd. Så gömmer vi den. Den gör så. Sen kommer vi till den snygga förvaringen. Ja. Där vi kan kombinera det praktiska och det snygga. Ja. Och idag finns det en uppsjö av snygg förvaring. Den här kan du ha framme med leksaker, barnens lego, stoppa ner filtar, toalettpapper, vad som helst. Och det som är så bra med den här snygga förvaringen som finns idag på marknaden, att du kan hitta dem från 40 spänn upp till jättedyrt. Mm. Så det finns någonting för alla. Och snygg förvaring, förstår ni? Mm. Det är min favorit. Ja, det är så. Jajamän. Vi har så mycket korgar. Mannen är hemma står och han är tom på ord, kan man säga. Jag kommer med nästa korg och nästa korg. Men han har också fattat skärmen med det nu. För det är ju lätt att slänga ner barnens leksaker och vad det nu må vara. Mm. Och det är faktiskt lite roligare att sitta och kolla på en sån här på badrummet med toapapper. Ja, det är det ju faktiskt. Än att ha den på en liten stapel. Ja, faktiskt. Jag tycker det är lite snyggt. Och kanske liksom lite handdukar. Så. Ja, rulla lite snyggt. Ja, men titta. Det här ska. Man hittar sin egen vad man vill ha. Ja, den här snygga förvaringen. Det går ju precis vad som helst. Ja. Snygg förvaring. Den vill vi ha fram. Den låter vi stå kvar där. Ja, det gör. Sen har vi förvaring som blir som en del av inredningen. Som kan bli en liten inredningsdetalj. Mm. Den kanske inte alltid så praktisk, men den är snygg. Mm. Och då har vi här en kruka. En vanlig blomsterkruka. En vas blomsterkruka som jag har ställt lite ljus i. Mm. Och den står i vårt ett skåp hemma, synligt. Mm. Så den blir både förvaring och snygg och en inredningsdetalj. Raksnog kan jag säga. Do it. Gud, ja, men jag menar, vem har inte kruka hemma som man tycker, nej men nu har inte jag någon snygg blomma, har jag den? Stoppa vad du vill i den. Nu har jag sånt hus, jag har exakt den hemma. Ja, titta. Har du? Ja. Och nu, jag måste hitta den. Så himla bra. Och nu jag ska skicka en bild på den sen med mina ljus. Hade jag tänkt att visa hur liksom den här lilla detaljen kan funka. Nu ska vi se, den vill inte som jag vill då. Så. Och jag har kollat så det inte blir något pinsamt. Nej, vi sa det här. Jag kollar nu så det inte blir något också annat. Praktisk förvaring. Snygg förvaring i ett skåp. Korgar. Ner med allt skit. Jag vet inte, du tror att barnen hittar i de här korgarna. För det gör ju inte en annan. Nej, just det. Nu ska jag bläddra så vi inte går åt fel håll. Precis, nu ska vi se. Också det då. Det finns ju så mycket snygga skåp. Mm. Som är öppna idag. Mm. Och där kommer ju de här grejerna, den snygga förvaringen som är inredningsdetaljer. Den står här inne och då kan man liksom visa det öppet och att det ser snyggt och trevligt ut som en inredningsdetalj. Mm. Så i de här skåpen så har vi bara snygg förvaring. Ja. Inga fula plastbyter. Det får inte vara några fula plastbyter. Så kan man göra förvaring snygg och lite trendig och personlig framförallt. Och jag tänker att nu då när man är där hemma och är det lite sämre värld och man känner nu är jag väl i sorteringstagen utan dess like. Då bara glider man in på ditt Instagramkonto. Glid in, swoopa in. Mm. Titta vad härligt. Ja. Och så jag ska kan göra man få det. Ja. Vi ska bara skriva nu. Bara. Okontrollerat. Så. Ja, men det kan, det faktiskt kan vara roligt. Alltså, de här plastbytterna, det blir ju ingen jäkel glad av att börja sortera saker och sånt. Men när man kan få göra lite roligt. Mm. Då blir det härligt. Tack så jättemycket. Ja, det var lilla. Jag helt till mig. Gud, jag ska sortera. Det är en litet bara så här innan vi går vidare här nu att jag tänker om du tänker kläder och så. Mm. Hur ska man tänka där så att man inte får för mycket kläder hemma och så här? Tycker du att har något då tips, är min följdfråga. Liksom? Kan man få för mycket kläder hemma? Kanske inte, men långt, så. När man ser alltså ta en utrensning en gång i halvåret. Barn växer så det knakar. Sortera ut, se till att tvätta det, sortera det i storleksordning. Storleksordning och lämna in det till Röda Korset eller
Det finns ju liksom företag som tar sig an det här idag och sen i sin tur säljer det så att det kan gynna de bättre behövande. Mm. Men handen på hjärtat, alltså, vi har ju så mycket grejer hemma som vi inte använder längre. Så det kanske är bra att rensa bort. Överlag? Liksom. Rensa överlag, en gång i halvåret med kläder. Mm. För annars köper man ju bara nytt och så samlar det på sig och så... Tänker lite nu när sommarkläderna kommer fram. Ja. Använde jag det här förra sommaren? Nej, det gjorde jag inte. Då kanske någon annan kan använda det. Jajamän. Kollar man kompisarna. Ja. Du, den här gamla trasan. Och så blir det någonting nytt roligt för någon annan. Och då liksom kan man ju spara både och återbruka och spara pengar. Ja. Tack så jättemycket. Ja. Tack för det. Tack själv. Nu ska vi bara börja avrunda här lite. Faktiskt. Det börjar närma sig. Jag vet inte vad som hände med den här sändningen. Det går så fort här. Och det är trolleritrick hit och förvaring dit. Och det är allt möjligt. Ja. Ja, det är underbart. Det är så att vi är ju ett gäng här, Kalmar Live. Mm. Och vi hade ju inte funnits om det inte hade varit så att kommunen hade liksom gått in och satsat på det här. Och då är det så att då har man ju projektledare och sådär. Mm. Och nu har vi en projektledare som faktiskt har jobbat lite som kameraman. Precis, han har hoppat in här nu två dagar. Vinka nu till kameran. Martin. Titta. Malmberg. Där är han. Va? Nu kan han ju inte prata själv, vilket är jätteskönt. För då kanske han sagt, nej, inte på mig, inte på mig. Och han är nyklippt av en tära. Och det var ju tur att du blev det, eftersom att du skulle komma i bild idag. Ja, vi vill bara säga att vi är så glada och tacksamma för att vi får ha dig med oss, Martin. Va? Han kan allt. Ja, han kan allt. Ja, vilken klippa på kommunen alltså. Oh, herregud. Ja. Hörrni, nästa vecka. Mm. Vad händer då? Då på måndag kommer fotografen Kristina Virén till oss. Mm. Ska hon prata lite med oss? Ja, hon fotograferar och lägger ut också då på sin Facebook och så och på Instagram. Mm. Hon har liksom lite dikter till sina bilder. Mm. Lite citat och dikter och sådär. Sen har vi Mikael Pettersson som kommer. Han är gitarrist. Han kommer här och lirar. Exakt. Han kommer också ha med sig någon som sjunger med honom. Just det, spelar. Så var det. Mm. Sen har vi Martin Ibom då, som även jobbar tillsammans lite här med Magiken Mike. Mm. Och på torsdag, då är det Valborg. Och då är det nästa veckas sista dag för oss. Då. Mm. Mm. Precis. Och då händer det grejer. Ja, men det gör det. Mm. Då kommer Lasse Sonnesjö hit till oss. Och har även med sig sin kompanjon som är dockan då, ju Signe. Precis. Mm. Och vi kommer ju få också ett tal, första majtal här ifrån landshövdingen. Mm. Cecilia Kjellin Sidgård. Precis. Och så måste vi ha en manskör som sjunger. Visst. Fina vårsånger, så vi känner att vi får lite, det blir lite annat med firandet nu i Valborg. Men kolla på Kalmar Live, vet ni, så kommer ni få Valborgs känsla ändå. Och det kommer vara så varmt som vilken majbrasa som helst av kärlek från oss. Så är det. Men hörni, nu är det här som vi brukar säga. Det är viktigt, särskilt i dessa tider när vi ser att corona ökar här i våran region. Att vi tar hand om varandra, att vi är noga och håller avstånd och tvättar våra händer. Mm. Och nu, det har ju varit väldigt fint väder. Många vill ut och sätta sig på uteserveringarna. Försök att hålla er hemma så mycket det går ändå. Och känner ni att ni måste ut på uteserveringarna, så se till då så att ställena faktiskt håller lite avstånd mellan sina gäster. Mm. Och var rädda om varandra framförallt. Precis. Mm. Tack för att ni har tittat den här veckan. Och så ses vi på måndag. Trevlig helg. Ha det gott. Då lämnar vi över till Mike. Är det jag nu igen? Nu är det du. Ja, trevligt. Alltså jag tänkte vi skulle avsluta det här liten magiska grejen. Med hjälp av någon av er igen. Okej. Okay. Var du snabb. Om du ställer dig här då, Anna, där på den sidan. Har du sett någon trollkarl som fått någon tjej att flyga någon gång? Jajamän. Bra. Då ska vi inte göra det. Nej. Nej, du ska nämligen få hjälpa till lite, tänkte jag. Jaha, Vad du ska göra, du ska bara hålla i, om du håller i där. Där? Håller du i där och slår liksom mitt framför. Och hör ni musiken också? Ja, det här är mitt magiska visitkort. Ja. Lägger det där. Och du ska bara hålla i hela tiden så ingenting händer här nu. Om du skulle få en känsla av att den här lådan kommer närmare taket så är det ingen fara. Nej. Du ska bara tänka att den ska komma närmare taket. Okay. Koncentrera noga nu, va? Mm. Gör du det? Mm. Koncentrera dig. Väldigt noga. Du gör det? Jajamän. Bra. Det syns väl? Det syns jättebra. Du känner nu också känslan av att den kommer närmare taket, eller hur? Oh. Liksom näshöjd. Liksom. Man kan liksom, du kan gå under och kolla där under också. Ser du? Tjena. Hej, hej. Känns det okej? Okay? Känns okej. Okay. Okay. Lite läskigt. Nu kommer jag snart räkna till tre. Ja. Då släpper du. Då släpper jag. Ja, du, bara jag men stå kvar kan du göra. Okay. Ja. Är du med? Ja. Ett. 2, 3. Släpp. Oh, då. Det är då det händer grejer. Så oj, nu kom det. Skulle du kunna hålla i där igen? Det är viktigt att du håller ordentligt i bägge ändarna så du inte tappar.
Nej, det är bra. Det är som sagt, det är det här, det är inte det som får dig flyga. Nej, det är det här. Konfetti, det är nästan lite snö i april. Ja, men vad okej, fint. Okej. Ja, bra. Nu bara tänker vi ner det här sakta med beskedet hela vägen ner så. Så jättebra. Tack. Nu kan du ta det, sen kan du gå och sätta dig. Nu ska jag fortsätta med det här lilla tricket. Oj, oj. Ta bort den här lådan där. De vill liksom få den här sakta, sakta, sakta. Man kanske behöver inte... Oj, vänta. Nej. Hålla. Okej. Alltså det är ingenting där uppe. Oj. Vänta. Kan liksom... Kan man vara liksom så? Ställer man ner lite försiktigt här. Säg bara tack för mig. Ha nu en fortsatt trevlig helg. Tack och hej. Hej.